Du är sommarkalas. Det var så den där femåriga pojken sa om sin dagisfröken. Du är sommarkalas, sa han. Varför sa han så? Jag vet inte varför han sa så. Det var någonting att han bara visste att så är det. Hon är som ett sommarkalas. Det känns. Och vänner, det här är vår utmaning. Jesus utmanar oss i den här gudstjänsten att säga att jag är faktiskt villig att vara den här världen för festen som skapar den här ytan av ett vänligt rum. Där jag går fram, hemma, i min församling, på mitt jobb, i min trappuppgång, var jag än befinner mig, att vara världen som skapar det här varma rummet där människor kan kliva fram och vara sig själv, där människor kan våga närma sig Jesus Kristus. Och Gustav sa så här: jag kan inte tänka mig någonting vackrare än en lokal församling som tydligt gestaltar festen med stort F. En sån församling vill jag vara med och bygga. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.